du inne på för talang egentligen? Ja, hallå, hallå. Jag håller ju på att trimma skjutvapen. Och det där är ju ganska stimulerande för mig som jägare. Det är ju så här att jag brukar ställa upp ett antal lagmöcker så här och skjuta igenom dem och se hur långt kulan går. Och då blir det ju så här att det kan inte bli lika många hål som i Thomas Quick-utredningen som det var i lagboken då. Ja, då. Tack Leif. Kjell Bergqvist, vad säger du om det här då? Ja, hörde du, det är väl så här att min främsta talang, det är väl att vara mig själv. Okay. Kan man väl säga. Kan du utveckla lite grann? Ja, vad fan, det är ju inte alla som har lätt att vara sig själva kanske. Alexander Bard, du gömmer dig bakom 2 hektar fäggväxt. Vem fan är du?